För er som lämnar oss ber jag tacka för att ni väljer att resa med Flixbus. Hälsa er hjärtligt välkomna tillbaka. We are now soon arriving in Karlstad. And we are... Thank you.
Okay. Ja, okay. Det är ju som en nära. Jag vill också som en nära där det är något som kan kan inte komma från den här delen av det. Men det är ju inte det. Det är bara som jag har det hela. Vad heter jag? Det är det. Det är så att det är som sagt. Det är som att det Thank you.